Och Linus Johansson som valde framför Sätteri och skyller. Emil Persson då. Och tar ligan på trott. Joel Persson kör hela vägen upp. Hittar Isrep Rennström. Persson, Pettersson. Och fan har det Joel Persson. Bra rädd igen och sätter det. Bra skott Joel Persson. Se framför Linus Johansson där. Bra tryck här från Sverige, Dahlén. Tittar över, Pettersson. Sverige behåller greppet här, trycker tillbaka pinnen nu i spel 5-4. Dahlén. Svår passning mot Pettersson. Knappar iväg det här skottet, Linus Johansson, återigen bra skymning. Till slut så kan ändå Finland få undan den här pucken med bra tryck här från PP-formationen. Ja, väldigt bra. Nu får Sverige också mycket puckar på mål och provar olika vinklar och ja, väldigt bra Kafi. Det var den sista lilla klicken av vit. 15 sekunder kvar bara i spel 5-4. Hugg hittar över till Oskar Möller. Där finns Billy Pocka i vägen. Och alldeles strax då i detta nu så är Finland återigen för ett lag. Ilari Melar tillbaka på isen. Här kommer läget. Fokus får inte igenom skottet. Fasta på Lammiko. Och här var framför kastasjälten och returen. Väldigt, väldigt där att Oskar Möller kastar detta in i den här pocken bakom. Här sätter det. Han tar den bakom häcken. Det är otroligt. Det känns som att det